Hej på er, hoppas ni mår bra. Välkomna till en ny video. Det var ett tag sedan jag la upp något på den här kanalen. Jag är lite mer aktiv på min engelska kanal som finns länkad i beskrivningen. Idag tänkte jag i alla fall visa hur man spelar hovets låt långt bort härifrån. Den går så här. Ackorden i låten är cis-dur, F-moll, bemoll, gis-dur och fis-dur. Men vi kommer börja med att spela endast två toner ur varje ackord. Så, på cis-duret börjar vi med att sätta pekfingret på nionde bandet på E-strängen och ringfingret på elfte bandet på D-strängen. Vi spelar varje ton fyra gånger. Så. En, två, tre, fyra. Sen går vi till F-moll. Då har vi pekfingret på åttonde bandet på A-strängen. Och ringfingret på tionde bandet på D-strängen. Fyra gånger även där. Sen går vi till vårt bemoll. Då har vi pekfingret på sjätte bandet på E-strängen. Och ringfingret på åttonde bandet på D-strängen. Det spelar vi endast två gånger. Sedan flyttar vi två band ner, alltså till fjärde bandet på E-strängen och sjätte bandet på D-strängen. Det här är då vårt gis-dur. Två gånger där och sen går vi till fis-dur. Då har vi pekfingret på andra bandet på E-strängen och ringfingret på fjärde bandet på D-strängen. Och där spelar vi fyra gånger. Så, cis-dur. 1, 2, 3, 4. F-moll. 1, 2, 3, 4. Bemoll. 1, 2. Gis-dur. 1, 2. Och fis-dur. 1, 2, 3. Så, senare in i låten så hör vi lite fler strängar spelas. Så då spelar jag vårt cis-dur. Det kommer alltså vara exakt samma ackordföljd. Men jag spelar cis-duret från fjärde bandet på A-strängen. Istället för här. Så, pekfingret på fjärde bandet. Och sen ringfingret liggandes över sjätte bandet på D, G och B-strängen. Och då spelar vi först bastonen och sen plockar vi de andra strängarna tillsammans. Sen på vårt F-moll då sätter jag ringfingret på tredje bandet på D-strängen och lägger pekfingret över första bandet på G och B-strängen. Och samma mönster där, börja med bastonen och sen plockar de andra två strängarna tillsammans. Sen går vi till vårt bemoll. Jag spelar det med tummen över oftast. Men det vanligaste sättet är att spela det så här. Sätter pekfingret på sjätte bandet på E-strängen. Och sen har vi ring och pekfinger på åttonde bandet. Förlåt. Ring och lillfinger på åttonde bandet. Och pekfingret även liggandes över
G-sträng, B och E-sträng på sjätte bandet. Även här plockar vi bastonen först. Och sen plockar vi D, G och B-sträng tillsammans. Sen går vi till... Ja, vad var det nu? Vi går till giss-dur. Där har vi pekfingret på fjärde bandet. Ring och lillfinger på sjätte bandet på A och D-strängen. Och sen har vi långfingret på femte bandet på G-strängen. Där börjar vi också med att plocka E-strängen och sen G och D-sträng tillsammans. Och sen tar vi samma form och flyttar till andra bandet på E-strängen. Och plockar likadant, fast fyra gånger. Så. Sen lägger vi ihop de här två bitarna och börjar alltså med den här biten. Och sen senare i låten, den här biten. Är ni med? Nu kör vi! Tack för att ni kollade. Ses i nästa video. Ha det bra.